Först så markerar du den anslutning som du vill lägga till scriptet till. Jag ska flytta lite grann på fönstret här så att vi ser. Och sen tar jag då upp det scriptet som jag har här förberett redan. Och vi kan titta på det. Så här ser det ut. Och här fyller man då i de ändringar som man vill göra om man vet vad man gör.